Hannes. Hej. Äntligen fick vi se första hemmamatchen. Mm. Skönt att spela en hemmamatch. Vi har haft tre tuffa bortamatcher i rad och skönt att vara på hemmaplan. Men vi som sagt tre tuffa borta förluster där vi har spelat sammanlagt kanske på tre matcher, tre, fyra stycken bra perioder. Så det är skönt, vi får en bra start och vi säger i omklädningsrummet att allt ska börja med försvar och det gör det på riktigt den här matchen. Om vi stoppar i försvar och får våra stopp så får vi lätta poäng oftast. Och det är så vi spelar bra basket. Mm. Ja, jag kommer igång. Jimmy hittade mig jättebra i början och får jag en bra början då får jag ett bra självförtroende och då kan de gå ibland. Hur tycker du det funkar att spela med Jimmy? Jättebra. Vi är väl den kombon jag har klickat mest med någon gång i min karriär. Vi hittar varandra på ett, eller han hittar väl framförallt mig ska jag säga, på ett jättefint sätt och det känns väldigt... Vi kommer in i ett bra flow när vi är på plan, kan jag säga. Ja, det är underhållande. Det är väldigt kul att se. Mm, ja. Idag bjöd du på lite olika avslut. Ja, inte bara bakom trepoängslinjen, utan det var lite alley-oop-spel och grejer, så det var kul. Det var alley-oop, det var layup, det var tre poängare, det var satta straffar, mm. Det var en-one. Ja, det var en bra match. Nu är det bara ta med det bra vi gjorde från matchen och sen så kör vi igång på måndag igen och förbereder oss för Mark. Tufft också, en tuff, väldigt tuff bortamatch. Lång resa, tuff match. Så det är bara att börja på måndag. Har du något att säga om laget? Vad tycker du? Vad har du för stämning och så? Men idag, som sagt, idag är det ju lätt att säga att vi är så himla liksom bra när det mesta klickar. Men det börjar försvar. Och när vi alla vet våra roller och vet vad vi ska göra, vet vad vi som individer är bra på, då tror jag att vi är ett väldigt svårstoppat lag. Jag tror det. Då tror jag att vi ska husera bland topplagen, om vi får det att stämma. Mm. Men det låter bra. Som sagt, här i Tibblehallen så ser vi fram emot fler hemmamatcher. Mm, absolut. Men vi kommer ju också klart att följa er på kontorerna också. Och får bara gratulera. Tack så jättemycket. Absolut. Tack.